god kväll. Det finns säkra bevis för ubåtskränkningar i svenska vatten, det sa överbefälhavaren Bengt Gustafsson idag vid en konferens i Lycksele. Bengt Gustafsson tillbakavisade också alla påståenden om att ubåtskränkningarna skulle vara någon form av hjärnspöken. Ytterligare en eller två flygflottiljer kommer att läggas ner inom 5 år enligt statssekreterare Mikael Sahlin. Mest hotad av nedläggning är Bråvalla flygflottilj F13 i Norrköping. En värdetransport rånades för ett par timmar sedan vid tunnelbanestationen Hötorget i centrala Stockholm. Enligt uppgift genomfördes rånet av en ensam k-pistbeväpnad man som också slängde en rökgranat efter sig. Tunnelbanestationen rökfylldes och stängdes senare av polisen. Ingen människa skadades vid rånet. Väljarnas stöd för Centerpartiet har nästan halverats på 1 år. Sifos väljarbarometer som publicerades idag visar att Centern får bara 6,4% av sympatierna. Också förtroendet för Centerledaren Olof Johansson minskar. Knappt var tionde väljare har idag stort förtroende för honom enligt undersökningen. Sifomätningen visar också att Vänsterpartiet gått tillbaka och hamnar under 4% spärren med 3,5%. Moderaterna och Ny Demokrati har gått fram något medan siffrorna för övriga partier i stort sett är oförändrade från senaste mätningen. Enligt Riksförsäkringsverket är ett läkarintyg ingen garanti för att bli sjukskriven. Arbetsgivaren som från årsskiftet betalar ut sjukpenning kan vägra göra detta om man anser att en anställde är fullt arbetsduglig. Regeringen bör utlysa en nationell protest mot våld och rasism, det kräver Vänsterpartiets ledare Lars Werner. Han vill att all verksamhet i landet avstannar under 2 minuter. Detta för att svenska folket ska få visa sitt stöd för invandrarna. Och alla invandrare uppmanas av den nybildade 21 februari-kommittén att lägga ner arbetet mellan klockan 10 och 11 den 21 februari. Huvudmannen i Larenligan häktades av Stockholms tingsrätt. Han misstänks för bland annat urkundsförfalskningar och skattebrott. Mannen har tidigare utpekats som hjärnan bakom Larenhärvan men friades i den inledande rättegången. Utrikes ett hundratal människor befaras ha omkommit i de väldiga snöskred som drabbat kurdiska bergsbyar i nordöstra Turkiet. Men turkiska myndigheter tror att antalet döda kommer att stiga till över 300 eftersom många byar fortfarande är helt isolerade. Rysslands president Boris Jeltsin avslutade idag sin resa till väst genom ett besök i Kanada. Jeltsin tyckte att resan varit framgångsrik men kritiserade vissa länder för att ha varit för långsamma att hjälpa till med uppbyggnaden av det nya Ryssland. Och det var allt från oss för ikväll. 3 minuter sen igen imorgon. Första sändning klockan 17. Nu om ett ögonblick blir det väder. Got my life in overdrive. Makes the whole world come alive. I was born to taste everything I can. Take me home, good year, take me home. Ett tjockt molnband rör sig sydösterut över Sverige i natt. Östra Götaland får en regnig start på måndagen, men det klarnar till lunch. Övriga Götaland samt Svealand får molnigt, men den kalla vinden från nordväst kan skingra molnen något efterhand. Och denna vind får också med sig snöbyar till Norrland där det blir ostadigt väder. Temperaturen ligger mellan -2 i norr till +4 grader i söder. Och nu i nattens hetta.